är så glad och lycklig att ni kom in till våran värld faktiskt och tog kontakt med träffpunkten. Det bästa är att vara ute i naturen. Man mår så bra. Vi gör massa olika saker när vi är ute. Vi kan gå promenader med olika teman. Vi kan ha tipspromenader. Vi kan ha naturbingo. Vi kan meta. Men faktiskt den allra populäraste aktiviteten är att göra upp eld och koka kaffe. Jag tycker väldigt mycket om att vara ute. Det känns riktigt på något vis.